skapat mitt hus. Det är 4 väggar, 2 fönster och en dörr. Och jag har tittat på det i olika vyer, eller jag har tittat på det i plan 1 och 3D hittills bara. Och vi kan prova att titta i fasadelevationerna här. Nu ska vi se hur det ser ut. Här ser vi den sidan med dörren, alltså den som är mot söder. Och vi ser att väggarna här, de är ställda till plan 2, precis som vi ser i properties här, att top constraint är plan 2. Hade vi valt top constraint plan 3 istället, som det var från början, så sticker de upp dit. Så. Sådär någonting. Okej. Vi kikar vidare. Vad är det vi ska göra i nästa steg? Vi tittar på det. Jo, vi ska kika i listorna vad vi har för, vad vi har för data. Och sen ska vi kopiera. Så vi går först till schedules. Där har vi den. Och så kan vi titta i dörrförteckningen. Här kan vi se våran dörr. Att det är en stycken. Vi ser att den ligger på plan 1. Den är en meter bred. 2,1 meter hög. Och den heter D10. Det är en standard ytterdörr. Fönsterförteckningen kan vi se att det är 2 stycken i. Inga konstigheter. Vi ser att det är ett fast fönster. 10x10. Vi ser att den ligger underkant 1140. Och det är 1x1 meter. 2 stycken till antalet. Väggförteckning. Då ser vi, vad har vi i väggar här? Jag ska försöka komprimera mina menyer lite grann. Jo, jag har först en väggtyp som heter UV. Här, om jag skulle rita flera väggtyper så får jag flera kategorier här. Vi ser vilken längd av vägg det har gått åt totalt. 16,2. Vi ser vilken bredd väggen har. Vilken area samt vilken volym väggen har. Okej. Okay. Nu tänkte jag att jag skulle kopiera den här en våning upp, det som jag gjort, så att jag återanvänder arbetet. Och vi kan gå antingen till planvyn eller så kan vi gå till 3D-vyn här. Och jag tänkte att jag gör det i 3D-vyn. Jag markerar allt det här. Och sen så finns det någonting här uppe som heter copy. Sen kan jag välja paste, align to selected levels. Och välja plan 2. Då får jag en exakt kopia av dem på plan 2. Sådär. Bra. Vi kan gå till plan 1 igen för att rita en grund. Så vi går till architecture-fliken där vi står. Vi väljer floor. Och under floor så kan vi välja olika typer av bjälklag. Jag väljer den som heter bjälklag 300 mm. Här ser vi att ritverktyget är förinställt på någonting som heter Pick Walls. Jag behöver inte välja det. Men väggarna är gjorda så att vi behöver bara klicka. Eller grunden är gjord så att vi behöver bara klicka på en vägg för att det ska hitta konturen. Skulle de komma på fel sida så kan ni bara trycka på den lilla pilen där. Så hoppar den in och ut. När vi har markerat väggarna och är klara med verktyget så trycker vi på den gröna lilla bocken här uppe. Vi går tillbaka till 3D-vyn och så ser vi att nu har vi vår grund också. Vill vi kopiera upp den här grunden till plan 2, hur gör vi då då? Så kan vi välja återigen copy to clipboard och paste align to selected levels. Först kopierar jag från en plats, sen väljer jag paste align to selected levels och så klipper jag in dem i plan 2. Där. Ja. Vi ser att den sticker ut lite där nu. Sticker ut hela vägen i fasaden. Och den här konturen som vi har, den kan vi komma tillbaka till precis så som vi ritade det. Så om jag nu markerar den här, så finns det någonting som heter Edit Boundary. Allting går ju att ändra. Väljer jag den och så väljer jag Edit Boundary. Kan jag klicka på den här igen och så använda pilarna för att den ska hoppa in. Nu är jag tillbaka i ritverktyget för grund. Jag väljer finish och jag väljer nej på den här frågan. Så. Jag väljer också nej där. Så. Så, där fick jag
ett golv på plan 2 också. Genom att kopiera upp det från plan 1, copy, paste och sen edit boundary för att få den att passa in lite bättre. Så, stannar vi.